there's a technical element. De skjuter. Åh, det är skitmånga. Det är asmånga. Hold out a guy. Just... Northwest, northwest. De skjuter bakifrån också. Vi springer eller? Fan också. Vad fan skjuter de? Du? Nej. Vad fan skjuter de bakifrån med eller? Nej, det gör de inte. Jag kastade en stun grenade mot dem. Jag tror de blev lite träffade. Ja, du kan komma en bil bakom också. Shit, vi kommer fan dö här. Northwest, northwest. Kom med en här twist hoodie. Twitch hoodie. Akta! Sidan flankar, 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 akta dig Nato! Akta dig från höger! En bit till! Oh fuck, they got me. Jag dödade han, jag tog bilen, kom till bilen, kom till bilen! Vänta, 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 va? Jag har dödat, han har en bil här bakom. Vart? Här, kom mot mig! Here, here, take the car. Come. I'm here. Fast, fast, fast. User disconnected from your channel. Tror du? Nej, jag är här, jag är här, jag är här. Ja. Han kommer här vid bilen, han flankar oss. Han kommer. Två stycken tror jag. Nej, jag dog. Fan. Var det med helt gäng? Ja. Jag får göra suicide mission på den. Ja. Oh. Jag hoppas på dig. Hur många är det kvar? Två. Ja. Alltså, av allihop. Kom igen. Ta dem. Ta dem, ta dem, ta dem. Du kanske tror att de dödar dig. Så det inte finns någon kvar. Ta han, ta han, ta han. Bra. Kolla på din stream lite efter. Med fler va? Bra. Ja, en till. Bra, men fan. Du behöver nöja dem.